Välkommen till debatt. Först ska partiledarna berätta djupgående om sin politik på 3 sekunder. Varsågod. Ja, HBTQ, BLM och ACAB. Fast inga AB. Greta, könsneutrala cykelskyltar och blockerade vägar. Vi socialdemokrater. Vi. Det Nossi sa plus motsatsen till det Jimmy kommer säga. Penis, kurv och gull. Rösta på mig. Här nere. Den stora personen i rummet. Höj straffen, kastrera våldtäktsmännen och skjut muslimerna. Heil Hitler. Tack, vi kan börja med att diskutera våldtäktsmän. Du, inte alla män. Nej. Okej, vi kan börja med att diskutera kriminella invandrare. Du, inte alla invandrare. Nej. Okej, vi börjar med att diskutera de höga priserna. Du, inte alla priser. Jo, alla priser är dyra. Bensin, el, mat, hyra. Vems fel är det? Invandrarnas. Magdalenas. Putins. Jimmys. Hur fan? Patriarkatet. Sossarnas. Man bad pig. Vi vill sänka alla priser lägre än Ulf Kristersson. Jag är kränkt nu. Åt Ulf. Är du okej, lille vän? Man får inte skämta om kortväxta. Det kan kränka kvinnor som inte är det. Det är verkligen tjejerna mot killarna i året så. Jag är faktiskt en kvinna. Du identifierar dig själv som en kvinna. Hon är en tjej, jag har kollat. Jag kan stå upp för mig själv, tack. Till skillnad från Ulf, han behöver en pall. Alltså, kan vi höja nivån? Alltså, snygga tjejer är höger. Fula tjejer är vänster. Det är väl inte alls. Det var därför Annie Lööf behövde byta sidan när hon blev lite mår ännu. Just precis. Som maskulina män är höger och feminina män är vänster. Det är ju inte alls. Käften, fortsätt. Sexist, kommunist, egoist. Feminist. Nazist. Sosse, hoja. Ginger. Domaren. Gick det ju igen? Johan, ginger är det värsta man kan vara. Ja, Johan, där gick du över gränsen. Och gå över gränsen är det värsta man kan göra. Vi i CP vill att fler afghanska män går över vår gräns. Vi i SD vill att fler ukrainska kvinnor kommer hit. Okej, om vi slutar fokusera på samlag med invandrare. Johan, vad säger du? Nej, jag kan bara tänka på samlag med invandrare nu. Apropå snygga invandrare, Nooshi, känner du några? Ouch! Skoja bara, jag tänder bara på vita kvinnor. Magan, inte sov nu. Nej. Något jag inte tycker lyft ordentligt i debatten, det är att Nooshi har ju faktiskt större pattar än Ebba. Jag har tänkt på det! Men utan en sko i käften. Den här utseendefixeringen på oss kvinnor måste upphöjas! Upphöjas? Nej, upphöja! Upphöra. Osymmetriska, gamla och tjocka kvinnor kommer aldrig bli attraktiva. Det är biologi. Och jag säger som korta män aldrig kommer bli attraktiva. Det är biologi. Johan, inte ät korv nu. Okej, om ni alla försöker att fokusera på er egen sakpolitik. Ebba vill förbjuda mjöd på bebisar. Nej, vi vill att man ska få mörda bebisar nu. Ja, för fuck bebisar alltså. Ni är alla för mord av bebisar, vaccin, EU, NATO, FN, feminism, HBTQ, BLM, invandring, public service, systembolaget, välfärden, flumskolan, bistånd, woke, fler poliser, högre straff och Ukraina. Är det någon som tycker annorlunda i något om något? Vi vill fortsätta ha världens högsta skatt. Vi också. Vi också. Vi också. Ni ska vara liberaler. Ni högerpartier måste i alla fall vilja sänka skatten. Vi är konservativa. Vi gillar inte någon form av förändring. Vad är vitsen med demokrati och att ha 8 olika partier om alla tycker samma om allt? Vi vill höja skatten. Vi är emot invandring, feminism och bistånd. Och har nazister i partiet som vi försöker bli om med. Och vi vill inte hjälpa Ukraina gå med i NATO och ha kärnkraft eller höjda straff. Samt vi har kommunister i partiet som vi inte försöker bli om med. Just det, ni två är CP, ja. Nej, det är vi som är CP. Säg inte ordet CP. Det kan kränka oss kvinnor som är funktionsnedsatta. Men jag trodde ni ville hjälpa folk på plats. Istället för här ska ni nu ta bort det biståndet. Vi vill helst inte hjälpa alls. Okej.
Okej, så vilka vill ni små skitpartier i mitten helst samarbeta med utav de två funktionsnedsatta partierna? Kommunisterna. För nazisterna är dumma. Nej, det är vi inte alls. Nazister. Dumma. Annie, kommunisterna mördade 100 miljoner människor. Nazisterna, 6 miljoner. Och de var inte ens människor. Honom vill jag samarbeta med. Ulf, du behöver ju inte mansplaina saker för mig som jag inte vet. Vi kommer inte samarbeta med högern efter valet. Vi låtsas att vi kommer göra det nu innan valet, precis som förra gången, och sen gå över till vänster efter valet som sista. Loggan är inte ett L eller en penis. Det är en orm. Jag bara skojar. Det är en penis. Alla pratar alltid om vårt mörka förflutna, men jag lovar, vi grundades av vita. Vi grundades också av vita heterosexuella män. Det betyder inte att vi är ett parti för dem idag. Precis! Vi grundades av egenföretagande bönder och nu är det bara fuck dem, feminism, woke och vänster all the way liksom. Annie, hur smakar skor? Ja, hur smakar Jimmy? Vi grundades av liberalkonservativa, blev socialdemokrater, nu är vi sverigedemokrater. Vi är precis som när vi grundades. Haschrökande hippies. Tack, Johan Persson heter jag. Man får inte skämta om allt, Johan. Humor kan kränka kvinnor som inte har det. Vi kvinnor, vi är förtryckta i ett patriarkat. Precis! You tell them, sister. Whoop, whoop. You go, girl. Ni styr Sverige! Du är statsminister! Av 8 partiledare här är vi 5 kvinnor, 2 män och en dvärg. Använder du precis det ordet? Vad glad jag är att vi gav kvinnor rösträtt. Jag blir inte längre utav att ni censurerar ett ord. Till skillnad från er så har vi på vänstersidan något som kallas för sympati. Vad är det för något? Ebba, vi kvinnor måste kvoteras. För att ni är sämre. Jag hade till exempel aldrig blivit partiledare utan kvotering. Sant, bra argument. Men en kvinna som har intelligens och karisma kan bli ledare och chef utan kvotering. Om jobbet gäller mat, städning eller barn alltså. De bäst betalda läkarna, lärarna och kockarna är alla män. Du har rätt. Ni är fan sämst på allt. Som chef ska man inte anställa någon på grund av dess kön utan på grund av dess efternamn. Man! Oj, nej, sanna! Hallå, hela skolan, vården, elförsäljningen, pensionen, allt är åt helvete. Vad har ni för lösningar på det här? Skylla på S som haft makten i 8 år. Magda! Skylla på KD som styrt de flesta regioner. Skylla på privatiseringarna! Skylla på staten. Kör, bira. Hopp, ut med packet! Tack! Nu avgör du. Vem vann debatten? Kommentera. Vem har den minst sämsta partiledaren och vilka fan ska man rösta på? Seriöst, hjälp mig ta beslut. Kommentera. Kolla in mina partiparodier. Gå och rösta, men framförallt,